Så, varmt välkomna tillbaka hit till den här stora salen. Några av er har säkert varit här hela tiden, men några av er har glidit runt. Jag tänkte höra med mina kollegor. Katarina, hur har det gått med spåren? Har det gått bra? Ja, det tycker jag. Det verkar. Jag var ju modererade sökspåret som var väldigt intressant. Mycket folk. Det verkar ha gått bra att byta mellan de olika spåren. Vi hoppas det. Mm. Och ja, det kändes konkret och bra tips och så. I ditt spår, ja. Och ja. Så vet vi att det var något rum som var väldigt fullt. Och var det ditt media möjligen? Nej, något spår blev liksom, vi hade helt missbedömt lokalstorleken. Så det blev väldigt trångt i de som skulle lyssna på webbstrategi, eller hur? Där var det knökfullt. Det är så, ja, så är det när man inte tar förhandsanmälningar. Men vi får hoppas att det faller bättre ut imorgon. Twitter har vi problem med, eller hur? Ja, vi tränar ju på Twitter för att det är så många som twittrar. Och det är väldigt roligt att vi gör det. Men baksidan är ju att vi är spammade nu massor. Och vi rapporterar all spam vi hinner. Ni får jättegärna hjälpa till att rapportera. Det funkar i alla fall på lång sikt. Och så hoppas vi att det blir bättre imorgon. Annars får vi fundera lite grann på om vi byter hashtag. Men än så länge så håller vi fast vid webbdagarna som hashtag. Och så rapporterar vi spammen för brinnande livet. Ja, och fortsätt att twittra, för det är viktigt så vi får den typen av... Vi twittrar på. Mm, ja. Jättebra. Och ni har skrivit en hel del rapportering, Katarina. Vad har hänt på sajten och sådär? Ja, vi har skrivit om alla föreläsningar som har varit här inne i stora salen. Och även från ett av spåren. Och det finns på internetworld.se. Toppen. Bra. Där man kan läsa mer. Mm. Mm. Då har vi några talare till. Ja, men till och med tre eller kanske ytterligare en drös talare som ska fylla den här passet mellan kaffe och den lilla mingel vi ska ha senare som några av er anmält er till. Så att det ska bli väldigt kul att... jag ser verkligen mycket fram emot den här eftermiddagen. Och vi ska börja med en av Västsveriges viktigaste profiler kan man väl ändå säga inom det här med sociala medier och en verklig föregångsgestalt när det kommer till den unconference som ju pågår i Göteborg med regelbundenhet. Så att, men Maria, du kan väl berätta själv lite grann. Vi tycker vi ger en varm applåd till Maria Gustafsson. Varm applåd. Välkommen Maria. Härligt att vara här i Stockholm. Jag brukar alltid känna mig väldigt välkomnad när jag kommer hit. Många som kommer från Göteborg hit, de säger att stockholmare, de är ett släkte för sig själv. De hjälper inte till om man går fel. Om man behöver hjälp i tunnelbanan så tittar de bara på en som kusinen från landet. Jag tycker det är precis tvärtom. Jag får alltid hjälp. Jag tror att det beror på båda sidor. Precis som det gör i all kommunikation egentligen. Jag heter Maria Gustafsson. Många av er känner mig mer som Miku Maria, för det är det jag heter på Twitter. Det namnet valde jag en gång för att mitt företag heter Miku och jag heter Maria. Enkelt, när jag skulle göra en Gmail. Jag tänkte, det är ändå ingen som kommer att se den. För jag skulle bara ha det för att starta en blogg. Så blir det precis tvärtom. Jag kommer att berätta om en spaning som jag har gjort. För att jag är väldigt, väldigt nyfiken på kommunikation, på människor, på beteende överhuvudtaget. Och jag älskar internet. Är det fler som känner som jag här inne? Vad härligt. Jag har faktiskt utgått ifrån er. Er som sitter här. För jag tänker när man får en sån här fin chans. Så ska man väl ge någonting alldeles extra. Så jag har gjort en spaning som jag kommer att berätta om. Efter den kommer jag att berätta om ett case. Från ett projekt som jag jobbar ansvarig för allting som var på webben. Ett väldigt spännande uppdrag för en tävling som heter World Transplant Games. Är det någon som känner till den? Ja, den går varannat år någonstans i världen. Och är för att höja kunskapen om organdonation. Ett tufft ämne som man inte brukar prata om till vardags. När man går där i vardagen och funderar, som jag brukar göra, och är nyfiken... Så är det så att de sociala medierna och vårt sätt att använda dem har gjort det mycket lättare i att få reda på hur människor tänker. Jag har drivit eget sedan 2005. Jag har mest jobbat internt i bolag.
Men de sista åren har jag jobbat allt mer med kommunikation på internet. Och förra året så bestämde jag mig att det är där jag ska vara. Samtidigt så är jag väldigt intresserad av att faktiskt se hur gör vi som jobbar. Hur kan vi jobba på ett sätt som är bra både för de som läser det vi skriver och publicerar. Om det är filmer, om det är podcast, om det är texter, bilder. Och hur har vi det som jobbar med det? Vad är våran vardag? Och hur kan den vardagen påverkas på bästa sätt så att kvaliteten på det vi lägger upp på internet faktiskt blir så bra som möjligt. Och läsvärt och sevärt. Så det var mitt fokus. Jag tänkte det är nog ni intresserade av. Någonting som faktiskt kan hjälpa er. Och jag antar att det är därför ni är här på webbdagarna. För att få inspiration, kunskap och nätverka såklart. Människan har ju alltid kommunicerat. Och ofta så kommunicerar vi muntligt. Men det kan vi ju inte spara om vi inte spelar in. Vi filmar och jag tror mycket att det är bakgrunden till varför det är så poppis med podcast nu. Vi har hittat ett bra sätt att faktiskt spara våra samtal. Det där kloka som vi säger som annars bara försvinner. Nu kan vi dela med oss av det till andra och vi kan spara det. Vi kan dokumentera samtal på ett helt annat sätt. Men den skriftliga kommunikationen har ju den fördel att den är beständig. På Tjörn finns det en gård som är efter Margareta Wittfeldt och där står den här stenen. Någon skrev på 1700-talet, god dag. Det roliga är att lite längre ner på stenen så står det och farväl med en helt annan text. Jag brukar tänka, undra om det var någon som gjorde en sån här ful RT som man kan göra på Twitter. Fast kanske på 1700-talet eller 1800-talet. Tänkte, jag vill faktiskt vara med på den här stenen. Jag vill göra någonting som talar till de som kommer förbi här. Bakom ser ni ett modernare konstverk och det, då, när jag ser det, det lilla huvudet som sticker upp, så tänker jag en stor skillnad som är idag med kommunikationen på webben är ju att vi vill stärka vårt varumärke. Det finns också rädsla för att faktiskt kommunicera på internet. För man tänker att det påverkar ens varumärke på sätt som man inte kan påverka själv. Jag hörde att den tanken kom igår på Executive Day här med webbdagarna. Att man kanske väntar med att vara aktiv på webben för att man vet att när man söker nästa jobb, vad är det den som rekryterare gör? Googlar, eller hur? Det gör vi så fort vi undrar någonting. Så det vi skriver, det finns alltid kvar. I min spaning så upptäckte jag att det var många positiva saker som kom fram. Ni känner säkert igen mycket av det. Man letar internt för man vill vara transparent. Men man vill ge en bild av sitt företag eller den kunden man jobbar med. Man letar efter positiva exempel. Case man kan berätta om på webben. Kanske design som man har gjort som man vill visa upp. Kanske någonting annat vi gör. Någonting CSR-arbete, man kanske skänker pengar, man hjälper till någonstans, ett soppkök eller vad som helst. Man letar efter det där som lyser lite extra. Det vill vi visa. För det bygger våra positiva varumärke. Det ger oss ett värde i att verka bättre. Och vi vill gärna sticka ut. För är det någonting vi alla är överens om så är det att det är ett informationsflöde utan dess lika. Det har aldrig någonsin varit den här mängden med information. Och våra hjärnor har väl inte riktigt hängt med. Så det är lätt att bli överväldigad. En annan utmaning som de här personerna sa, det var att det gäller att fånga intresset för att vi är så lättflyktiga. Man vill ha många gillare på sin Facebook-sida. Man vill ha många som följer in på Twitter och Instagram. Man vill ha många som kommenterar på bloggen. Minns ni när det var inne och göra forum på sina hemsidor? Vi ville äga diskussionen hos oss. Sen kom Facebook och allting ändrades. Nu är det nästan ingen som bygger forum på sin egen sida utan man gör en Facebook-sida istället. Man vill ha kommunikation, man vill ha de här människorna. Man vill ha klickande gilla. En del går så långt så att de till och med köper ett gäng klicka gilla för att visa att vi är populära.
Vi kan också mäta framgång på webben. Vi går in på Google Analytics och vi mäter, vi får siffror och tänker, nu har vi lyckats. Det är 1000 fler än förra månaden, vilket betyder framgång. Vi mäter i siffror. Men vad mäter vi egentligen? Det är inte alltid vi vet det. Det kan kännas säkert med siffror. Det man skriver i siffror, det känner man ofta att det är det som är sant, eller hur? De som är bra på att mäta, de får ofta hög status och kan visa på resultat. Så jobbar vi på då. Våra arbetsdagar fylls med uppgifter. Vi lägger till allting i sociala medier. Vi bygger ett värde. Vi fortsätter med den vanliga marknadsföringen. Det smittas över lite från den ena delen till den andra. Det är mycket lättare att göra en annons, att göra en kampanj, att göra en design som vi sprider. Det var en allmän tanke hos dem och uppfattning hos dem jag pratade med. Även om man inte har en aning om vem som ser den här annonsen, så känns det ändå säkert, för det är det man är van vid. Vanans makt är stor. Det är inget fel i det. På sociala medier så ska vi vara aktiva, vi ska vara närvarande. Vi ska skapa en dialog, vilket betyder att vi får komma närmare människorna som vi vill ha som besökare hos oss. Vi skapar relationer. Och för att ha den här dialogen närvarande dygnet runt alltid, så måste vi själva vara närvarande. Det blir en utmaning i sig. Så min spaningsslutsats, den landade i tre faktorer som påverkar värdet av kommunikation i sociala medier. Det handlar om platsen, arbetsplatsen, man jobbar, man gör strategier, man har tillgång till material att visa, man har tillgång till personal, kollegor och fråga. Man hjälps åt, man lär sig mer, kunskap i andra faktorn, man går på utbildningar. Man googlar, man hittar mycket kunskap online. Man blir helt enkelt smartare tillsammans. För man lär sig genom att träna, learning by doing. Bland platserna är det också webbplatser. Man har så många man bara mäktar med. För man är också nyfiken på allt det nya. Man vill vara med där det händer. Det finns en allmän tanke om att man vill vara där. En del som inte vill, de säger att de måste. Vi måste vara med. Vi kan inte välja bort och inte vara. Vi kan inte välja bort och vara med på webben. Vi måste vara där. Vi har ingen tid. Men vi gör det ändå. Och så hoppas man på det bästa. Man kanske sätter någon praktikant för man tänker automatiskt att yngre personer är bättre. Någon som känner igen det? På faktorn med kunskap så var det också väldigt tydligt att utbudet av kunskap är stort, men det är inte alltid man vet vad man egentligen själv behöver för kunskap. Eftersom att det går så snabbt. Man har lärt sig hur Facebook fungerar. Plötsligt rullar de ut en helt ny design. Man har lärt sig göra videofilmer och lägga på YouTube. Plötsligt är det Instagram som gäller. Var ska man vara egentligen? Men man tycker det är kul. Sen är tiden en jätteviktig faktor. Man har arbetstid, man har det här inlagt i sitt jobb, man kanske är webbredaktör, man ska uppdatera olika sajter. Man säger också att det tar väldigt mycket tid, mycket, mycket mer tid än vad man alls hade trott. Men man väljer att göra det. För man ser också att man kan göra här, det här jobbet på ett flexibelt sätt. Man kan göra det hemifrån, man kan egentligen göra det var som helst. Man måste inte sitta vid sitt kontor. Nu skulle min spaning kunna vara slut. Men som ni ser så har det ju inte gått 20 minuter än. För att i min spaning de här månaderna, och jag har pratat med ungefär 50 personer för att kunna se tendenser, så var det någonting som jag fastnade vid gång på gång. Och det handlar om att man är väldigt väl medveten om att man skapar värdet i relationerna med andra människor. Det gör också att relationerna känns viktiga. Det är inte bara ens företagsvarumärke,
Det är inte kampanjerna, det är inte försäljningen, det är inte opinionsbildningen eller vad man nu jobbar med. Det är inte bara det som känns viktigt längre. Utan nu finns det plötsligt massor med människor som man faktiskt har relationer till. Och det här har blivit en ny del i arbetet. Där man upplever att man för att göra ett bra jobb så behöver man kommunicera med kvalitet. Det räcker inte att bara lägga upp någonting. Utan man vill verkligen känna att man erbjuder dem som läser, tittar och lyssnar någonting riktigt, riktigt bra. Man vill att det ska delas vidare såklart. Och man vill också att det ska aktivera. Man vill ha dialog, man vill ha kommentarer. Man vill ha egna berättelser. Det är det man ser som stort värde. Så då kommer den här bilden. Är det här en arbetsplats? Vad säger ni? Det har hänt. Är det fler som känner att ja, det har faktiskt hänt? Är det här vi har de där höj- och sänkbara skrivborden, ergonomiska musplattorna, riktigt väl inställda stolar? Är det här vi har materialet till hands bredvid oss och kollegorna och fråga om vi undrar någonting eller behöver bolla någonting? Vad säger ni? Ibland kan man ha det. Ibland kan man känna sig väldigt ensam. Inte så härligt. Man kanske väljer att sitta kvar en stund i bilen på parkeringshuset innan man kör hem. För att äntligen får man lov att vara i fred. En person sa så här. När jag sitter på jobbet, vi har öppet kontorslandskap. Ekonomiassistenten kommer förbi. Behöver prata om någonting. Och jag var inne i en tanke med att tänka ut kreativt vad nästa blogginlägg ska handla om. Där vi ska kommunicera från vårt företag. Då blir jag avbruten. En stund senare blir jag också avbruten. Så hon hade kommit på sig själv med att tänka. Tänk när jag kommer hem. Då kan jag jobba klart. Hinner jag inte det ikväll så tar jag det till helgen. Känner ni igen det också? Och då tänker jag så här. Hur ska du orka jobba om du aldrig är ledig? Är det här vi vill ha? Är det frihetens pris? Är det här en period som vi lever i? Innan vi hittar det sättet som vi vill kommunicera på. För när vi jobbar med företagets kommunikation, när vi jobbar med kunders kommunikation, så tar vi ut riktningen, vi skriver strategier, vi ställer massor med frågor och vi utgår ifrån någon sorts bästa möjliga resultat. Och att vi ska göra det här i en så bra miljö som möjligt. Såklart. Jag tror att om man går på webbdagarna så gör man det för att man vill lära sig, man vill hänga med. Man vill faktiskt kunna göra sitt jobb ännu bättre. Man vill vara stolt när man lämnar ifrån sig sitt jobb. Min uppfattning är att vi ofta glömmer bort oss själva. Så jag har ett förslag. Varför inte göra en strategi för oss själva? Vårt eget arbetssätt för att uppnå det värdet i kommunikationen. Som vi faktiskt vill leverera. Tänk om vi kan fylla våran älskade webb med riktigt bra material. Vi kanske inte måste göra så ofta de här uppdateringarna, de stora inläggen. Som vi har pratat om tidigare. Att man måste blogga varje dag, man måste lägga upp 3 inlägg i veckan. Att vi måste vara där. Tänk om vi kan göra på något helt annat sätt. Tänk om den kommunikationen vi lägger upp på internet innehåller sånt värde att människor faktiskt vill komma tillbaka. Om man så bara lägger upp ett intressant inlägg i månaden. Det är 12 inlägg på ett år. Tänk om man har det som en favorit och går dit gång på gång. Och tänker, de här är trovärdiga. De här vet vad de snackar om. Vad sägs om att ta er själva på större allvar? Stå emot när någon annan kommer och pockar på
att det ska gå snabbare, att det ska vara mer och mer och mer. Tänk om vi skulle tänka så här när vi går hem från vårt jobb på kvällen. Nu väljer jag själv om jag vill jobba idag. Jag kan checka ut. Sara på Skånska Byggvaror pratade jag med. Och hon sa så här. Att jag har väldigt svårt att sluta titta på min mobil. För jag kan kolla mejlen. Jag måste ta bort mejlen från min mobil ibland. För att faktiskt inte kolla min mejl. För att även om jag inte går in och svarar så kollar jag ändå. Efter en semester kanske det ligger 600 mejl. Det är klart att jag inte slutar tänka på dem, sa hon. Det är klart att jag vet att de ligger där. Och det är likadant om man går in och kollar av Facebook-sidan. Kanske ringer sin kollega och säger, kan inte du gå in och svara? Nej, jag är ledig. Och så är man stressad och tänker, men man skulle ju vara så närvarande. Det var ju det som var det stora värdet i sociala medier. Den här ständigt pågående dialogen. Man vill ha snabbt svar. Som jag sa i början så är jag beteendevetare. Så jag kan inte låta bli att tänka på hur ska vi faktiskt göra. Jag tror att vi måste ha, eller måste ingenting. Men jag tror att för att må bra och för att vi, det som vi gör ska få goda konsekvenser. Att vi tar tid för reflektion. Och sen kan vi göra medvetna val. Vi kanske vill vara uppkopplade och jobba dygnet runt. Fine. Men välj det medvetet. Och kom överens på jobbet. Med dina kollegor. För visst är det väl så att likadant som att det är någon som alltid diskar och plockar undan på jobbet. Så är det någon som alltid jobbar. Det är någon som ser till att det blir svarat på i bloggen, på Facebook och allting. För det gör sig ju inte själv. Utvecklingen är ju fantastisk. Och den tekniska utvecklingen, den bara ökar, den har säkert bara börjat. Snart kan vi se Twitterflödena i glasögon. Tänk att kunna stå här och se precis vad ni tänker och twittrar om. Kanske man inte riktigt vill i och för sig. Men tänk ändå, vi är inte så långt borta. Det är ju fantastiskt, en fantastisk utveckling. Men jag tänker också så här, även om vi älskar det så får vi också älska oss själva. Och faktiskt ta vara på oss själva så att vi orkar i längden. Jag har inte varit aktiva på webben så väldigt länge. Nu ska jag dela med mig av ett case som jag har jobbat med. World Transparent Games. 2011 kom det 1500 atleter till Sverige. Från 54 olika länder. Det är alltså lika många som vi är här inne. Det som skiljer från oss webbintresserade här, det var att alla de 1500 hade varit svårt sjuka och fått ett nytt organ. På det sättet hade de överlevt och ville nu sprida ordet vidare om värdet av organdonation genom att åka runt i världen och tävla i, som att säga, olympiska spelen för organtransplanterade människor. Jag var ansvarig för allting som hände på internet och jag hade ett team som tillsammans tog fram en strategi för hur vi skulle jobba. Vi hade aldrig gjort någonting liknande. Vi hade jobbat med alla möjliga kampanjer, mycket kommunikation på webben, men aldrig med någonting som handlade om något annat egentligen än att marknadsföra och stärka varumärken. Det här var något helt annat och vi kände så här att det här får vi verkligen sätta oss ner och fundera på. För hur ska vi kunna hantera allt det här förtroendet? Vi måste ha ett eget mod. Vi måste ha mandatet att kunna kommunicera när vi behöver det. Några månader innan vi satte igång, alltså innan själva spelen, så började vi att intervjua människor som hade fått till exempel ett nytt hjärta. Vi bloggade om detta. Vi började så smått att berätta om att det faktiskt finns något som heter organdonation. De kom alltså från 54 länder. Och vi valde att istället för att rikta oss till pressen så riktade vi oss till de anhöriga. Vi ville
att de anhöriga skulle känna det som att de var på plats. Sällan har det varit tydligare vad värdet kan vara i kommunikation på internet. Tänk att sitta hemma i vilket land som helst och se när dina vänner, familjemedlemmar, grannar och kompisar vinner en tävling. Och för något år sedan visste du inte ens om personen skulle överleva. Det är svårt att tänka sig någonting mer värdefullt, så kände jag i alla fall. Vi la upp mycket på bilder. Vi la Creative Commons på Flickr så att alla skulle kunna skicka vidare. De här barnen, när de sprang, det var ju som tiden stod stilla. Och då kände jag så här, det här med internet, det är riktigt jäkla härligt alltså. Tänk de här kompisarna i deras hemländer. De kan titta på bilder när deras kompisar vinner och springer. Få medaljer och känna sig trygga med att de har det bra där uppe i Norden. Så tänker jag. Min spaning landade i att vi behöver ha mod att själva avgöra när vi ska publicera någonting, när vi ska svara, när vi ska välja att avstå. Vi behöver fokusera på det vi faktiskt ska göra. Och vi behöver välja en ton som vi kan stå bakom. Tack så mycket. Bra, Maria. Jättebra. Tack. Stort tack. Vi ska sedan under minglet prata med Fredrik Wass om hans blogg 100-projekt som ju kräver att man bloggar det en gång om dagen. Som ju, ja, det är kanske något av er som är med i det där. Ja, jag är med. Du är med? Ja. Ja, men... jag hade inte så mycket att göra. Du sa ju... Ja. Du måste bara reda ut, det var på Twitter också en fråga om det här. Vill du ligga med mig då? Hur tänkte du när du valde den låten? Det var inte vi som valde, det var du som valde. Ja, jag valde den för att jag tycker det handlar om. När vi vill ha att människor ska gilla oss. Gilla oss på Facebook, gilla oss överallt. Och du sa att när sanningen ska fram, var det inte det du sa? Jo, var det inte den, det? Ja, det är ju det handlar om. Precis. Om jag lyssnar där du pratar, vill du ligga med mig då, sjunger han. Och jag tänker att det är ju inte det man vill ligga med, alla som man jobbar med. Men man vill ju ha en bra kommunikation, eller hur? Och det kan man ju få när man lyssnar på varandra. Jättebra, Maria. Du ska få... Richard, do we have a drawing for you? Maria from you? I do. As a matter of fact, I did something a little different this time. Great. So I just want you to look at it. I recorded it while I was making the drawing. And hopefully it won't be too long. We have a few minutes. It's... So this is a program, it's called Brushes, and it records as you paint. Under tiden kan jag säga att ni är välkomna till Göteborg nästa helg på Webco. Precis. Titta, vad fint. Så där växer det fram. It's sort of an animation instead of a picture. So that's right. Fascinating. So I guess while it's painting, I should tell everybody to take a picture of me and tweet it to me, because I don't have any pictures of myself. So. I'm sure there are probably a few people here that are using Twitter. Is it how long is it? Is it a couple of minutes or is it no? It's half an hour. If you want to move on, you're feel free to. Maria, ja. Jättebra. Stort tack. Det kommer tack att växa fram mycket på scenen och bra. Lycka till i Göteborg. Tack själv. Tack.